Välkomna tillbaka! Det kommer vara bebisljud i bakgrunden, men det är en del av grejen. Vi ska prata om Ryssland. Ja! Det lovade vi i förra avsnittet. Ja. Men det vi ska diskutera är ju hamnen. Den här jävla hamnen på Gotland. Ja! Och där har ordförande för tekniska nämnden nu äntligen typ sagt att så här, det blir ingen hamn för Ryssland. Ja, okay. För i början var det, ska det vara en hamn eller inte? Ska det... Och sen går han ut och säger, det är klart de ska få hamnen, ryssen. Mm. För att det är 50 miljoner och det är nice. Mm. I kassan för Gotlands kommun. Ja, och då är det så här, 50 miljoner är ju pisspengar. Mm. Seriöst, så här, det låter lite drygt att säga det, men i kommunala termer är 50 miljoner väldigt, väldigt lite pengar. Ja, och för givet, en engångssumma. Och givet att det är precis en engångssumma och givet liksom påverkningarna på... Ja. Vår Sveriges säkerhet så är det ju en skitsumma. Ja, alltså ska man sälja bort vårt... Ja, vad tänker så här. Om man säljer en hamn till ryssen så borde det vara för lite mer. Ja. Det är Socialdemokraterna som styr där och då har ju de vacklat så här, ska vi eller ska vi inte. Och då går Margot Wallström och Peter Hultqvist ut och säger att nej, men regeringen kan inte tvinga dem. Så bara, ja okej. Att inte sälja, de kan inte förbjuda dem. De kan inte förbjuda dem. Men, så här, men det är ju ditt jävla parti. Ja. Fattar du? Men och sen är det också konstigt för att man kan uppenbarligen då tvinga kommuner att ta emot nyanlända. Ja. Och man kan tvinga kommuner att göra en mängd massor olika saker. Ja. Va, då klart man måste kunna säga att en förbjuder en kommun till att göra någonting som hotar rikets säkerhet. Ja. Om det är någonting staten borde kunna göra så är det typ att använda sin underrättelsetjänst och säga på militär och alla möjliga och bara göra bara en rimlig analys och säga att nej. Man borde inte sälja den här hamnen till Ryssland. Och här, det är, dem att göra. Och här är det intressanta. Nämligen att vi har man ju tekniskt sett via regeringsformen. Men i och med att det är ett kommunärt bolag så är det aktiebolagslagen. Och då anser man, men de har inte gett ett tydligt svar. Gäller det eller gäller det inte? Statens jurister vägrar svara på frågan. Men det är också typiskt jurister. Bara, ja, exakt. Prövat. Ja, exakt. Men eller så gör man det bara och ser vem är det som ska driva det. Så ska Gotland processa mot staten för att man vill egentligen hyra ut till Bryssel. Ja, då får man göra det. Men oavsett så borde ju sossarna i regeringen kunna säga till sossarna i kommunen ja. Att nej, ni får inte, ni gör inte det här. Ja, men Stefan Löfven är ju inte bara statsminister, han är ju partiledare. Han kan ju så att säga säga åt Socialdemokraterna i Gotland, hyr inte ut den. Och så är det Dundee, nej, men vi ska tjafsa istället. Men så här, det är en sak om det vore åt andra hållet. Nu är det ju, nu blir det nej. Och, men det som, även om låt oss säga att regeringen inte har kapaciteten att göra det, då är det väl dags att gå fram med lagstiftningen så regeringen har kapacitet att göra det. Alltså till exempel, i min hemkommun, där har vi massor av känsliga, liksom, känsliga statliga institutioner. Mm. Till exempel Säpo, vi har Skatteverket, Nationella insatsstyrkan och Polishögskola och sånt. Om vi skulle börja säga, om vi äger massa mark runt omkring där, ska vi börja sälja det till den ryska staten? Så här, ah, nej men den här tomten blev Säpo, vi tänkte att det vore jättekul att sälja det till lite ryska affärsmän och så liksom. Och staten ska inte få göra någonting åt det. Då är det väl känns det dags att staten får göra någonting åt det. Nej, men det jag stämmer på är att det verkar finnas liksom oändlig liksom flexibilitet när det gäller vissa frågor ja. Och liksom trixa med lagen och hitta på kreativa sätt. Men när det verkligen gäller, till exempel i den här frågan, då är regeringen... Då borde liksom, jag expropriera marken. Ja. Från Gotland. Ja. Men en annan konstig grej är att jag fattar faktiskt inte... Det har ju kommit fram att det är några... Ett gäng sverigedemokrater som ja. Är pro-ryssar. Ja. Eller pro-ryssland. Ja, pro-Putin. Pro-Putin. Framförallt är det två tjänstemän som har fått avgå. Ja. Men så finns det även en riksdagsledamot som här i kammaren har sagt Putin-vänliga saker. Ja. Och jag har så svårt att greppa det. Jag man vet ju att Ryssland pumpar in pengar i andra... sådana här liksom, extremfalangpartier fringepartier alltså, i ja. Övriga Europa så att, okej, klart de kan försöka göra det även i Sverige men jag har så svårt att förstå varför man om man är, eller varför man överhuvudtaget men framförallt kanske om man är ett nationalistiskt parti ja. Som säger sig värna verkligen Sverige
och dessutom då försvarsvänliga och sådär. Mm. Sägs vill satsa massa på det. Varför man sen, hur man då också kan vara Putin-vänlig? Jag tror det finns en så här falangstrid i SD om det här. Alltså, för det är väldigt tydligt att till exempel Kasselstrand och gänget som blev utskickade, de var ju långt mer pro-putinister än vad till exempel jag får. Han har varit med jättemycket i, vad heter det, Russia Today. Ja. Eller, men det behöver ju liksom... 10 gånger. Ja, exakt. Men de har ju uttryckligen varit väldigt pro-putinister. Även i liksom, inte bara by association, utan uttryckligen. Men jag tror det finns, medan liksom Mattias Karlsson-gänget här liksom, de tror jag inte är det. Jag tycker det är jävligt pinsamt med de här avslöjandena som varit. Och jag kan tänka mig att de är jävligt sura på det som har skett också, nämligen att de känner att så här, att det har varit ett jävligt hårt slag mot dem, att det har varit så. Alltså att så här, högtstående tjänstemän här har visat att jag har ganska suspekta ryskkopplingar. Mm. Men det jag tycker är intressant är att det är helt okej att använda ord som ryssen, ryskkopplingar och sånt. Mm. Medans det är så här politiskt korrekt att göra det i Sverige. Men alltså det vore ju ganska politiskt inkorrekt att använda det i andra sammanhang och andra länder. Mm. Men det är för att vi tycker så väldigt illa om Ryssland. Ja, alltså. Det är så här institutionaliserat alltså, att folk tycker att så här, it's not racism, men it's true. Man träffar ju människor från andra länder som har liknande historiska kopplingar liksom, som vi har till andra länder. Där de är så här sjukt rasistiska. Du kan hitta iranier som är väldigt rasistiska mot araber till exempel. Och då säger de ju samma sak. Yeah. But it's true! Ja. Liksom, ja. Sådär. Skratt, det, ja. Och så menar det ju. Och det är ju inte okej. Man får tänka på det, ja. Lite sådär. Det, jag kan tänka mig att det kanske inte är så kul att vara till exempel vanlig ryss i Sverige. Nej. Alltså jag är helt seriös. Jag känner ju ganska många sådär liksom vanliga ryssar. Undrar hur de tycker. Eller så bara fattar de att det är, man inte menar alla ryssar. Att man inte menar, jag vet inte. Koppling till Ryssland också, som anklagas väldigt mycket för att bedriva, så för att ha såna här ryska, men troll, ja. Och fake nyheter, ja. Och om inte annat en extremt desinformationsstil, ja, och är väldigt vinklad, ja. Ja, men i Russia Today är ju kanske inte, jag vet inte om de säger uppenbart felaktiga saker, men de är ju extremt vinklade nyheter. Så de ringde ju mig i samband med Kaplan-affären och ville ha en kommentar. Och jag typ avböjde, jag tror jag sa något kort och avböjde liksom. Och men jag läste artikeln och det var en ganska så här, grav felaktig representation om vad som liksom försiggick. Och jag tillhörde en av dem som var så här hardliner i den frågan. Jag bara, det här var inte riktigt helt korrekt beskrivet händelseförlopp här. Och här har ju Säpo också tydligt sagt att Ryssland håller på med en väldigt mer för propaganda krig med desinformation och så. Mm. Men vi vet ju inte hur mycket de påverkar. Nej. Och vad de gör, ja men som är Brexit eller vanligt i USA. Men de kommer ju Sverige, de är ju fixerade i Sverige. Ja, men de fixerade lite överallt tror jag. Det gör de ju. Det kanske bara är vi som tror det, men att de verkar bry sig liksom väldigt mycket av att vi i Sverige inte tycker om dem. Mm. För det tror jag, men det är kanske också få andra länder som har ett sånt uttalat ryss hat liksom. P1, lördagsintervjun med Rysslands ambassadör i Sverige. Ja. Den är faktiskt, han svarade på ingenting. Ja. Det är jättekul, hans bild av, han gillar ju inte svenska journalister. I då agendaintervjun med honom, då han råkar försäga sig. Då han säger, det vore löjligt att inte tro att vi inte har planer att invadera. Alltså att, det vore löjligt att vara under föreställningen att vi inte har planer på att invadera Sverige. Ja. Så var det för att det var skitroligt välsägning. Min slutsats. De försöker påverka olika valutgångar i hela världen. Mm. Och självklart kommer de göra det även i Sverige i nästa val. Du tror det? Ja. Och frågan är med vem? Frågan är med vem, och det kommer alltså ofrivilligt
De kanske bara, han är Bali, vår kandidat i riksdagen. Och så du är såhär, what? Jag vill inte. Men de kanske inte försöker. Det är ju ett väldigt effektivt sätt att sänka någon också. Ja. Och säga liksom, den här killen vill vi ha. Exakt, de gör så på så här, Hans Wallmark. Vår Rysslands kandidat. Hej då. Och så den, kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Och behåll den där. Behåll den där då. Du.